Jag har fått vinna VM och jag har fått känna hur det känns. Och det är någonting, en morot att få göra igen och någonting som jag drömmer om att få göra som senior också. Målbilden blir mer verklig nu när jag vet att det är möjligt. Det var i Tjeckien i fjol som Ida utklassade världens bästa juniorer. Nu är den tiden förbi och Ida har tagit klivet från junior till senior. Och hårdare motstånd väntar. Jag har ökat upp lite mer med träning och både styrka och kondition och alla delar för att slipa och bli en mer komplett cyklist och förbättra mig på alla plan. Men främst har väl fokus legat på snabbhet och styrka till den här säsongen. Ida är 19 år och sen i höstas är hon med i SOKs topp- och talanggrupp. Hon tävlar för Falu CK, en klubb som fostrat bland andra världens bästa inom sporten, Jenny Rissveds. Det är såklart inspirerande och även om vi inte tränar så mycket tillsammans så tränar vi i samma miljöer, samma skogar, samma stigar, samma gym, velodromen. Hon har lyckats göra någonting som jag ser att det går faktiskt att göra utifrån den vardag vi faktiskt har här. Det är bara dagar kvar innan säsongen drar igång på allvar. Och Ida längtar. Det är verkligen det bästa jag vet att cykla och det här att ta ut sig och träna. Och det, jag är inte bekväm av mig heller, vilket gör att jag både kan och vågar pressa mig och våga ta för mig. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om att våga vinna i cykel och det har jag lyckats göra för att jag känner mig lugn med mig själv och tycker om det jag gör.